Jo, kan. Det var tyst idag på grund av höpressning. Här har vi lite bal till djuren. Och det är tveksamma balar, för det finns lite sånt här. Så att då får de äta av dem. Och de som är riktigt, riktigt torr, de är i ladan. Så är det. 1,8 hektar pressade vi idag. Och det var väldigt jobbigt. För det var tunga, tunga balar. Och det var mycket strängarna. Men nu ska vi äta lite grann. Och så tänkte jag önska er en trevlig lördagskväll. Så hörs vi säkert mer om det inte regnar eller liknande. Tjå på er. Hej.